Han kanske vill ha ett äpple. Följ med, Lily. Okej, stengänget. Då går vi vidare. Du gillar verkligen sten, eller hur, Mulle? Det kan du lita på. Det enda som är mer spännande än att titta på klippor är att klättra på dem. Kom igen! Nu räcker det, Lily. Vi följer med Mulle nu. Oj då. Sådär, ja. Det var det. Ja, jag radar, jag kommer. Fast jag vet inte vad som kan vara så viktigt. Jag tror att det han försöker säga är att din syltsmörgås sitter fast på Elvis rumpa, chefen. Oh. Ja, det gör den. Vad tokigt. Vill du ha tillbaks den? Nej, den där kan du få behålla. Jag går och gör en ny smörgås. Duktig pojke, radar. Djur är ofta så mycket smartare än vad man tror. Jag undrar åt vilket håll de gick. Kom, Lily. Vi går hitåt. Mamma! Oroa er inte, Lily. Vi ska hitta dem. Åh nej, jag tror att vi gick åt fel håll. Jag såg inte att stigen blev så smal. Okej, vad har vi här då? Jo, en stor fin bit skiffer. Lily? Va? Lily är inte med oss längre. Åh nej, Sara är också borta. Jag kan inte se dem någonstans. Lily! Sara! Var kan de vara? Jag ringer till brandman Sam. Sara och Lily är försvunna på Pontypandyberget. Sara och Lily är försvunna på Pontypandyberget. Jag åker till berget. Ring och förvarna Tom. Det ska bli så. Läskiga personen och gjorde en väldigt läskig grimas. Kommer egentligen Dödens Dimma att dyka upp i den här historien någon gång, Herman? Ja. Det här är så tråkigt. Det är världens läskigaste historia. Åh nej, kolla! Det är Dödens Dimma. Var inte larvig, James. Det där är inte dimma, det är rök. Ah! Och den kommer ifrån min macka. Jag hämtar mamma och pappa. Jag ringer brandman Sam. Jag har det. Jag vet vad jag är. Vi får tyvärr vänta, kapten. Det brinner hos familjen Flod. Det brinner hos familjen Flod. Varför var ni uppe allihopa? Det är köket, Sam! Penny, du går och stänger av strömmen. Okej, Sam. Jag försäkrar mig om att alla är oskadda. Lugn, 100%. F-
förlåt att jag la för mycket i brödrosten och sen glömde bort det, Sam. Ja, jag hoppas du har lärt dig att en brödrost kan vara en mycket farlig apparat om den inte används på rätt sätt. Det har jag, Sam. Jo, jag hittar just den här gosiga fårpyjamasen i häcken där borta. Ah, den är inte min! Men det står faktiskt ditt namn i den här. Vem är det som har en stor bebispyjamas nu då? Gossiga får. Det är till och med för barnsligt för mig. Ja. Det här var världens sämsta övernattning. Åh! Vänta! Jag har det! Är jag ett par byxor? Det stämmer bra. Det stämmer. Okej, Sam. Försök att gå med ögonlappen på. Nej. Nej, du får ursäkta mig, men allt det här är nytt för mig. Oroa dig inte, Sam. Jag kan visa dig. Vet du, det är dags för oss att åka bort till stationen nu. Jag kan öva mer där. Ursäkta mig så mycket. Ska du ha fler grejer? Ja! Jag har åror! Och titta vad Bodil hade på kaféet! En jättefin tunna! Herman, du kommer göra så att hela skeppet välter! Det här kommer bli det mest piratiga piratskeppet i världen! Kan du inte sluta? Nej! Sluta själv! Nej! Kan du inte bara släppa? Det där blir jättebra, Sara. Åh nej! Vi måste ringa brandman Sam. Teatern är säkerhetskontrollerad. Utmärkt! Och hur går det för stjärnorna i pjäsen då? Och sedan efter din replik så är det dags för mig att... där är ni ju! Titta! Inte nu, Elvis. Vi har ett nödanrop. Herman och Hanna har rullat ner i vattnet på teaterpiratskeppet. Herman och Hanna har rullat ner i vattnet på teaterpiratskeppet. Tom, du behövs ner vid kajen nu. Jag är på väg. Ta det bara lugnt. Vi är på ett skepp. Det flyter ju bra. Herman, det är inte ett riktigt skepp. Den kommer att sjunka. Vänta, titta. Hjälp, vi sjunker. Nej. Du kommer ju inte kunna simma. Oroa dig inte för det. Jag har tagit simborgarmärket. Jag simmar bättre än du. Tredje grenen. Ett 100-meterslopp för djur och ägare. 20 bonuspoäng till vinnaren. Klara, färdiga, gå! Och där springer de iväg. Malin och Nipper tar täten med Sara och Lejon i hälarna. På tredje plats kommer Herman och Ullis som stannar för att äta lite. Kom nu, Ullis! Och förbi rusar Norris, snabbt som blixten. Nipper hade kunnat springa ännu fortare om jag inte hade honom i koppel. Nipper, om jag tar av dig kopplet, kommer du uppföra dig då? Det tar jag som ett ja. Vinna för de andra nu! Nipper, nej! Fortsätt springa! Den är låst från insidan. Bäst att vi ringer brandman Sam. Det brinner på Fina Fiskens café. Och Nipper och Lejon är fast där inne. Mm.
Nipper! Lejon! Tack, Radar! Kopplet, Garrett. Ja, Nipper kan vara lite busig. Förlåt mig, brandman Sam. Och mig med. Det är ingen fara, hörni. Men ni måste hålla reda på era husdjur hela tiden. Ullis vill veta vem som vann tävlingen. Otja! Jag vet inte riktigt. I och med att ingen kom över mållinjen. Morris vinner! Vilken segrare! Men blir den varm, Joe? Ja, Malin, det blir den. Varm nog att grilla på. Den här korven till exempel. Vi bara lägger ner den här. Så börjar den fräsa. Det händer ju ingenting. Åh, kära hjärtanäs. Ett enda moln på himlen och det måste komma glidande precis nu. Jag har en idé. Kan inte alla gå bort till er utegrill? Ni vet, den med kolbriketter och värme. Bra idé, Hanna. Och pappa. Ja, Hanna? Snälla, ta av dig hatten. Kom igen, egentligen gillar du den. Oh. Inget går upp mot ett iskallt glas apelsinjuice när man har jobbat i den varma solen, eller hur, Penny? Mm, det har du rätt i, Sam. Har du tappat någonting, stationschefstil? Jag trodde jag hade en av mina mumsiga jordgubbsglassar i frysen. Jag hittade den inte. Eriksson! Du slickar på min jordgubbsexplosion! Förlåt, chefen! Vill du ha tillbaka den? Nej, det behövs inte, Eriksson. Jag nöjer mig med ett glas vatten. Oh, tack så mycket. Äntligen! En normal grillning med korvar som faktiskt blir grillade. Jag ska tala om att Solomaxi GTC går alldeles utmärkt att laga mat på. Och nu när molnet är borta kommer solen att grilla den där korven på nolltid. Oj, den brinner! Det där ser inte bra ut. Hjälp! Solomaxi och GBG stoppar i brand! Du menar Solomaxi GTC, Doris? Vi måste ringa brandman Sam! Nej, det är ju bara en korv. Jag fixar det här. Sådär. Gick det bra, Hanna? Ja, det är lugnt. Men titta vad du gjorde. Varför kan du aldrig göra något på ett normalt sätt? Varför måste du vara så pinsam? Förlåt mig, gumman. Jag ville inte skämma ut inför dina vänner. Men det gör du. Det är allt som det ska. Bara fint, tack. Jag vill... Tom! Vi behöver dig på vägen mot Newtown. Jag är på väg. Jag tar Mercurius, Elvis och Penny, ni tar Venus. Elvis, ta din soppa. Jag hämtar handvärmare och filtar. Sam! Malin, det är brandman Sam! Jag kommer ner och hämtar dig!
Snälla, skynda dig. Sänk ner dubbelselen, Tom. Uppfattat, Sam. Jag orkar inte hålla i mig så mycket längre, Sam. Det behöver du inte, Malin. Jag har dig. Sam. Åh, mamma. Åh, Malin, vad skönt att du är oskadd. Förlåt för att jag sprang iväg, men jag ville så gärna se One Way Street. Det är ett pojkband. Det bästa pojkbandet i världen. Åh, jag förstår. Men nästa gång tar du lite mer försiktigt när det är kallt ute, eller hur, Malin? Det ska jag. Jag lovar. Men nu kommer vi aldrig få se One Way Street. Ja, ni kanske kan hinna ändå. Tror du? Men bussen sitter fast i en snödriva. Ta det lugnt, Ture. Vi kan dra ut den. Och jag har med mig varm och god soppa som alla kan värma sig med på väg till konserten. Vi klarade det. Tack, brandman Sam. Det var så lite, Malin. Jag tror nog att jag föredrar din ukulele framför det här, Ture. Jag med, Sam. Måste fortsätta kämpa. Adjö upp, man måste fortsätta kämpa. För dig och mig. Ja, då var det bara en rapport kvar, då. Försiktigt, Elvis. Lugn bara, Sam. Jag ska inte halka. Jag tror jag får hämta en ny låda. Och jag hämtar en mop. Stationschef Steel, vi har rott jättelänge, men vi kommer ju ingenstans. Dumheter, vi har kommit jättelångt. Jag ser fortfarande båthuset. Det är årorna. De fungerar inte som de ska. Låt mig försöka. Nej, ditt vänster, mitt höger. Nej, ditt vänster, nej. Du går till vänster, jag går till höger. Var försiktig, stationschef Steel. Lugn bara, jag är stadig på foten som en bergsk... Ja! Det gick bra. Jag var kapten för Pontypandys roddarlag, förstår ni. Var du där, morfar? Wow! Och jag är medlem i Pontypandys fågelklubb och jag siktade en pilgrimsfalk så sent som i fredags. Gjorde du? Var? Kan vi få se den? Visst. Självklart. Ditåt. Oroa er inte. Jag ror oss dit på nolltid. Morfar är toppen. Var är vi? Och var är den där falken? Vi kanske borde ro tillbaka. Det börjar bli så mörkt. Nej, nej, nej. Vi kan inte ro tillbaka. Jag har fortfarande många roliga idéer. Jag vet en hemlig grotta. Och jag vet en hemlig lagun. Och jag vet ett jättefint picknickställe. Jag vet ett bra fiskeställe. Vet någon av er vad det där forsande lätet är? Det är vattenfallet. Och vi är på väg rakt mot det. Vad kattsingen. Roddbåten borde varit tillbaka nu. Stationschef Steel! Garrett! Något är på tok. Jag får ringa brandman Sam.